kväll. Så, oj. Oj, oj, oj. Klockan är snart 7:15 på kvällen. Jag har, det är lördag. Jag har inte vloggat någonting idag under dagen överhuvudtaget. Jag har inte gjort det för att jag vet inte riktigt hur jag mår, om jag ska vara riktigt ärlig. Jag har ju sparat semesterpengar hos mamma. Jag har fått dem. Inga konstigt där. Men jag är ändå lite stressad över situationen ändå. Att ska pengarna räcka? Blir det pengar över? Om det blir pengar över, vad slösar jag ännu mer pengar då? Alltså, det snurrar och jag känner att jag måste nysa. Och sen nu under, för 2 veckor sedan. Oh my god. Förlåt. För 2 veckor sedan så slarvar jag med att äta godis, jag slarvar med att äta chips. Jag gick inte upp de kilona jag har gått ner direkt. Alltså liksom, nej. Nej, men jag märkte ändå att jag blev svullen av magen. Det kan vara värmen, det kan vara så mycket som man kan, vad heter det, lägga skulden på, om jag säger så. Men jag lägger faktiskt skulden på mig själv, för att jag har slarvat med godis, jag har slarvat med chips, jag skyller mig själv. Nu ska jag försöka ändra på den situationen. Så jag har köpt godis, gjort sådana här små påsar. Här i denna påsen är där 40 gram godis. Jag har vägt det. 40 gram godis. Jag ska ha chips också som jag ska väga nu. Jag vet inte hur mycket det ska väga. Har ingen aning alls. Och sen får jag inte äta mer. No way. Och chips får jag inte. Jag får lov att ta en sån här påse när jag vill under veckorna. För det är bara 40 gram. Hur mycket kalorier här är vill jag inte veta. Men det är för att det är semester. Jag vill kunna unna mig på mitt sätt. Jag gymmar 4 dagar i veckan. Alltså liksom, det är ju inga mängder. Alltså det är inte ens ett halvt kilo. Alltså långt ifrån ett halvt kilo. Alltså liksom, det kan jag tycka ändå att det är okej. Om jag nu tränar, jag ska träna imorgon, jag ska träna på måndag. Alltså liksom, ja, det ska tränas. En hel del faktiskt. Ja. Jag ska nu träna på tisdag också. Ah, fy fan, 4 dagar i tre. Söndag, måndag, tisdag, 3 dagar i rad. Får jag vila sen? Jag tror det, jag kan räkna fel också. Så, ja. Ja. Jag vet inte om jag går upp i vikt eller om jag går ner i vikt. Jag har ingen aning. Jag vet inte. Jag ställer inte mig på en våg. Jag äger ingen våg. Jag vill inte äga våg. Nej, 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 nej. Faktiskt inte. Men det är lördag idag. Jag ska äta chips. Jag ska äta min godis med påse. Där är lite choklad i kylen också. Jag ska ta 2 rutor choklad. Alltså, jag ska liksom. Det är lördag. Jag får frossa hur mycket jag vill, men oftast gör jag inte det för att jag är alldeles för mätt och det blir McDonald's idag. Jag har frossat där. Alltså liksom, lite så. Den här skulle jag vilja ha väck. Men det är jättesvårt. Det är så svårt. Helst under sommaren också. Mamma och jag har planerat in 3 dagar i veckan. 3 veckor. 4:e veckan är öppen till att göra lite vad vi vill. Och vi vet inte riktigt vad vi vill göra. Faktiskt. Men det blir mycket promenader och sånt. Vi är inte de som ligger och steker oss i solen. Precis, absolut inte jag. Jag vill liksom ändå göra saker. Sen att vi gör samma saker som vi gjorde förra året. Upprepar saker. Ja, då gör vi det. Yes, men i alla fall. Det var den här lördagen. Jättetråkig. Jag är jätteledsen över situationen, men ja, förlåt. Jag ska bättra mig. Jag ska faktiskt göra det. Överlag. Men
jag ska ta kväll, jag måste dricka vatten, jag är törstig som en, jag vet inte vad. Som en människa. Jag är ju det. Men vi ses imorgon. I promise, I promise. Så godnatt och så gott. Jag tror... Ja, jag vloggar. Jag ser ingenting. Klockan är närmare 9:30. Jag är nere. Ska gå ner och gilla. Ja, det är så nice. Jag har fått låna mammas busskortsfodral. Det var så att jag gick över till ett skal när det gäller min iPhone. Och jag trivdes inte med det skalet för att jag är så van vid med bakskal. Så jag får ha... Ja, jag vill ha busskortsfodral istället. I alla fall, det är jättevarmt. Det är söndag 9:30. Jag är på väg ner och ska träna. Ganska trött, men jag sover bra i natt. Jag ska upp ännu tidigare imorgon. Jag måste lägga mig i tid. Det måste jag faktiskt göra. Herregud. Det händer inte så mycket mer nu. Det var någonting jag ville ta upp med, men jag vet inte vad. Jag kommer inte ihåg vad det var. Vilket bra minne man har då. Ja, nej. Vi ses senare helt enkelt. Jo, det var det jag skulle ta upp med nu på morgonen när jag gick hit. Det var jättevarmt ute. Jag behövde inte den här tjocktröjan egentligen. Och jag tror det var en liten park. Okej. Nu när jag kommer in så är här en bag i en utav skåpen, olåst. Bakom mig här finns det en sån träbänk. Där är två handdukar som ligger. Jag blev lite så här, vad har hänt någonting i handen som... Där. Alltså liksom väldigt konstigt. Ja, det var alltså jag har ingenting att säga. Vi ses sen. Hej. Jag är hemma. Jag ska koka gröt. Men mannagrin. Havregrynsgröt mannagrin. Det var 100 år sedan jag gjorde det. Alltså det var, det skulle faktiskt gå. Ska jag köpa det på lördag. En sån manna de, oh men gud, står stilla. Men jag skitsamma. Träningen gick hyfsat. Jag stod på tog korsfrenen idag. Den var lite skit i den här. Men det är gröt detta också. Och ibland är det jättesvårt att få bort. Fast jag tar det i diskmaskinen. Så. Ja, ja. Och lite salt i det. Ja, träningen. Det gick faktiskt hyfsat bra ändå. Måste jag ju påstå. Men gud vad långt ifrån jag kom. Du får komma lite närmare mig. Så det var. Ja, men det blandade jag jättebra. Ja, träningen. Jag satte, jag tog korstränar först. Ja, vad ska jag säga om det? Jag satte nu den för högt. Alltså motståndet alldeles för högt i början. För att motstånd 12 klarar jag av annars. Inga problem. Det är nästan lite för lätt för mig. Så jag skulle kunna nästan höja det till 13. Nu fick jag sänka det till 10 för att klara av mina 30 minuter. Och jag sätter som en idiot. Jag är helt sinnesfri.
Nej, men det är lite kämpigt när man måste liksom... Det känns som att jag måste backa tillbaka. Jag vill ju träna så fruktansvärt mycket. Jag vill ju göra det. Jag tycker det är kul att träna. Jag vill träna. Jag ska träna imorgon. Innan jag ska till min mamma. Och liksom... Ja, det är ju semester nu. Så man har semester på måndag imorgon. Så... Men i alla fall så... När jag var färdig med coachtränaren skulle jag in och dricka, sätta mig och ta en paus, dricka mycket, mycket innan att jag tappar så mycket annat liksom. Och sen, när jag skulle ta med vatten så kände jag liksom, jag måste släppa mig en sån liten fjärt. Alltså en mini. Nej. Jag bajsar på mig. Det kom inte mycket. Det gjorde det inte. Men det kändes. Det är så jävla obehagligt. Jag skäms i stunden när det väl händer. Jag var själv i omklädningsrummet. Det var liksom ingenting så. Det luktade ingenting eller något sånt. Men jag liksom in på toa som tur var så var det ledigt. Nej, men brallorna och kalsongerna. Och jag liksom bara så. Har det kommit något? Ibland så det kommer, men det kommer inte på mina boxershorts. Och jag liksom bara, kom då någonting? Och jag liksom bara, nej, mina boxershorts. Men det var de som var lite billigare. De som jag köpte på Citygross. De får 30 kronor. Så att, det gör mig ingenting. Jag kastar dem. De är missfärgade. Så liksom, det är ingenting. Jag kan tvätta dem och använda dem. Men det, är ju, det vill jag inte. Alltså det ser så väldigt obehagligt ut. Så det är, no thank you. Och jag liksom bara, vad fan gör jag nu? Alltså allvarligt, vad gör jag nu? Jag har inte kalsonger med mig, jag har inget ombyte med mig. Ska jag liksom, och de byxorna jag tränar med idag, de kan jag gå utan trosor. Det jag har gjort hemma och det är ändå hemma. Det är en annan sak, nu var jag ju inte hemma. Så, nej det var jobbigt, det var det faktiskt. Men jag har på med mina... träningsbyxor ut och skulle jag ut, ja, ta min vattenflaska som jag har med in på toa. Korka jävlen, släpper, alltså så den här, vad heter det, flaskan åker i golvet, vatten överallt, jag är inom till gymmet, hämtar hur mycket papper som helst, jag måste ju torka upp det. Jag tänkte, men vad fan händer härnäst liksom? Först gör jag på mig och får träna utan underkläder. Nu tappar jag min vattenflaska och nu skulle jag fylla på den. Jag tyckte inte det var mycket mer med det. Liksom, nu har jag gjort mitt, jag har torkat upp det värsta, whatever liksom. Och ska fylla den. Och den fylls liksom inte heller, står där och liksom, vad fan? Och då har ju den spruckit i botten. När den ramlade ner, när den slog ner i golvet. Och jag liksom bara, åh, det är så förbannat. Så jag bara slängde den i soptunnan. Åh, jävla mig. Min bästa. Alltså den var lila, den var snygg. Den var liksom bara så mycket min. Men vad ska jag ha den hemma för? Den kommer liksom bara påminna mig att jag vill använda den. Så jag slängde den där, rätt upp och ner. Så imorgon eftermiddag när de är bemanningen där nere. Ska jag köpa mig en ny för 50 kronor deras. Den är mörkblå vill jag ha minnas. Men jag har velat ha deras ändå så länge. Och nu har jag faktiskt en anledning till att köpa en ny. Yes. Nu är min brunch färdig här. Så jag ska käka den i lugn och ro. Och så ska jag bara mysa hela jävla dagen. Jag ska inte göra alls mycket idag. Faktiskt inte. Så detta blir dagen idag. Vi ses imorgon. Ni får ha en underbar söndag. Så ses vi imorgon. Hej då.